Openness is key in research. It's a matter of quality, scientific quality. It has been a really big shift over the last few years, but now open science is sort of the normal way that we approach our work. I use so much data that I have not collected myself and would never be able to collect myself. I dagens modell för vetenskapliga kommunikationen råder det ett monopolsystem där ett fåtal förlag dominerar. Det driver enorma kostnader där vi betalar både för läsning och för öppen publicering. Samtidigt så tvingas våra forskare för att meritera sig att publicera mycket och i vissa prestigefyllda tidskrifter. Vi har frånhänt oss makten från forskarsamhällets sida till de publikationer som vi själva både skriver, granskar och redigerar och överlåtit det till kommersiella aktörer. Så att jag ser det som otroligt viktigt för akademin att återerövra makten över både våra publikationer och våra forskningsdata. All the data that we collect here at the research station is made publicly available. And in that sense, we multiply the value of this data because it's used by many more people from everywhere that probably have a totally different angle studying the data than we or my colleagues would have had. People are interested in the picture stones. And we designed the picture stone database in a way that it is usable for both laymen and academics. För mig började engagemanget för öppen vetenskap långt innan jag blev rektor. Dels så såg jag det som en demokratifråga att forskning ska vara tillgänglig för alla. Sen såg jag förstås fördelarna för den enskilda forskaren i att man når ut mycket bättre med sin forskning. We publish not only the research itself, but also the data and the tools. Others can build upon those and we can make faster progress. And of course, research projects are paid by taxpayers. And we want to give back to the public, to the people. Redan idag begär forskningsfinansiärer att du ska publicera öppet om du har projektmedel från dem. Och gällande öppen tillgång har Stockholms universitet kommit långt. Vi har cirka 90% öppen tillgång till artiklar. Den här omställningen blir ju kostsamt och förlagen har en vinstmarginal på 40% som vi betalar i det här. Men det är ett bra steg på vägen. I think the more transparency we have in science, the more people will trust our results and the more we can sort of improve and find those errors as they might creep in and fix them. And we have to be willing to put ourselves out there because we're trying to improve the field generally. A future step and a useful next step is taking that to educational levels so that our students know long before they ever start collecting data for their own research projects that this is the standard. Målet är att genomföra en kulturförändring som leder till att vi alla arbetar med öppen vetenskap. Till gagn för både akademin och övriga samhället. En viktig nyckel är att förändra meriteringssystemet så att man premierar kvalitet istället för kvantitet. Men även att bygga nya infrastrukturer för att det ska komma in innovation och konkurrens i systemet.